Prinsessan Adrienne helt olik syskonen, sanningen går inte att förneka. Prinsessan Adrienne sticker ut i syskonskaran med sina mörka lockar. Trots att hon och Madeleine inte är speciellt lika till utseendet är det här utan tvekan mammas lilla flicka och deras fina relation går inte att dölja. Det var i augusti 2017 som prinsessan Madeleine, 42, och Chris Wanil, 50, avslöjade att de väntade sitt tredje barn. Den 9 mars föddes lilla Adrienne, 6, lilla syster till prinsessan Leonor, 10, och prins Nicolas, 9. Hösten 2018 flyttade prinsessfamiljen till Florida, i USA, så Adrienne har tillbringat nästan hela sitt liv på andra sidan Atlanten. Och det märks, enligt mormor drottning Silvia, 80. Skillnaden mellan prinsessan Madeleines barn. Det tog inte lång tid för Madeleine och familjen att göra sig hemmastadda i sin nya bostad på Hovstallet, på Östermalm, i Stockholm. När Expressen pratade med Silvia i somras berättade hon att dottern och barnbarnen älskar Sverige, men att en av dem har lite svårt med språket. De två äldsta talar bra svenska, den yngsta, Adrienne, hon är lite blyg men det kommer ju, sa hon till tidningen då. Sexåringen är inte bara olik sina syskon på den punkten, utan även när det kommer till utseendet. Till skillnad från Leonor och Nicolas har Adrienne mörkt, lockigt hår. Hon bros onekligen på sin mormor. Går inte att förneka, bilden på Adrienne visar. Flytten till Sverige innebär att Maddes barn nu för första gången ska få gå på en svensk skola. Vilken, eller vilka, de har valt är i nuläget okänt. Enligt drottningen var det pirrigt inför skolstart. Det är klart att man är alltid nervös, undrar hur det ska bli när man kommer i en ny skola, men det gick jättefint, har hon sagt till Expressen. Förhoppningsvis hade Adrienne sin mamma med sig under inskolningen, hon älskar nämligen att hålla Madde i handen. Det har vi fått se dem göra vid flera offentliga tillställningar, som granutdelningen 2021 och senast nu under Victoriadagen. Deras fina relation går absolut inte att förneka.